2513 visar att för alla andragradsfunktioner ger en central differenskvot exakt derivatans värde. Ska vi se. Det betyder att vi behöver inget h, menade de så. Vi får se om h försvinner. Och vi kan använda naturligtvis framåt, bakåt eller central. Men vi har bestämt, eller vi har fått rekommendation att det är central som ger det bästa derivatans närmevärde. Så vi kan använda det. Så central säger här, centralkvoten, så f'a är lika med f av x adder med h. Subtraherar med f av x, subtraherar med h den här gången. Dividerar med 2h, det är den. Men vet ni också att ni har f av x är lika med, jag gör det fel där, det ska vara x där. Om det är a där så måste vara a allihopa. Så x, f av x är a, x upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed c. Varför det? Det står att det är andragradsfunktion. Okej, så om vi får f av x och därmed h, så lägger jag, sätter jag in värde på x då, så har jag a, multiplicerar med x, och därmed h upphöjt till 2, är parentes upphöjt till 2, och därmed b, multiplicerar med x, och därmed h, i parentes, och därmed c. Om jag ska förlänga den eller multiplicera, så har jag det kvadreringsregel, x upphöjt till 2, och därmed 2hx, och därmed h upphöjt till 2, och därmed, i parentes där, och därmed b, multiplicerar med x, och därmed bh, den, och därmed c. Förkortar jag ännu mer så får jag a, x upphöjt till 2, eller multiplicerar jag in a, inte förkortar. Man kan inte förkorta här. Mina term ibland. 2 multiplicerar med a, multiplicerar med hx, och därmed a, h upphöjt till 2, och därmed bx, och därmed bh, och därmed c. Det är den min. Och den andra, jag kan använda en annan penna, så får jag f av x subtraherar med h den här gången, så har vi a. X subtraherar med h i parentes i kvadrat, och därmed b multiplicerar med x subtraherar med h i parentes, och därmed c. Så har vi a, och sen produkten av den blir kvadreringsregel x upphöjt till 2 subtraherar med 2hx, och därmed h upphöjt till 2, och därmed multiplicera in b, så har vi bx subtraherar med bh, och därmed c. Multiplicera in a, så har vi ax upphöjt till 2 subtraherar med negativ 2, eller subtraherar med 2, ahx, subtraherar med, adderar med, förlåt, ah upphöjt till 2, adderar med bx, subtraherar med bh, adderar med c. Okej, okay. Sen vi skulle använda i den här nu då, så f'x är lika med. Det första först, så har vi ax upphöjt till 2, adderar med 2, ahx, adderar med ah upphöjt till 2, adderar med bx, adderar med bh, adderar med c, subtraherar med. I parentes där då, därför att vi måste ha som en grupp, ax upphöjt till 2, subtraherar med 2, ahx, adderar med ah upphöjt till 2, adderar med bx, subtraherar med bh, adderar med c. Dividerar allihopa den där med 2h. Så, det vill säga, om jag kan förenkla den, hoppas att jag klarar mig att förenkla det. Så,
ax upphöjt till 2, är därmed 2ahx, är därmed ah upphöjt till 2, är därmed bx, är därmed bh, är därmed c. Och sen vi har negativ, för parentesen så har vi negativ ax upphöjt till 2, positiv 2ahx, negativ ah upphöjt till 2, negativ bx, positiv bh, negativ c. Dividera med 2h där, här fortfarande. Det var inte så lätt att se. Den här är 0, den där är 0, den där är 0 och den är 0. Den som är kvar är 4ahx adderat med 2bh. Alltså 4 stycken den här och 2 stycken den där. Dividera med 2h. Om vi ska faktorisera nu då så har vi 2h som är gemensam faktor. Så den som är kvar är 2ax. För den här, så om vi tar bort 2h så det är bara 2ax som är kvar. Addera med 2b. Nej, förlåt. Addera med b bara nu då. B, därför att b, 2h är redan utanför parentes. Då är vi 2h. Så har vi 2ax kvar plus b. Då har vi visat att h har ingen betydelse. Den får vi exakt derivatans värde. Ja, den får vi. Ja. Så är det.